Det här är då någonting som kallas för home party. Och det brukar föregå i människors hem ganska ofta. Upprinnelsen är att det började bubbla runt feminismen redan förra året. Förra sommaren faktiskt. Jag fick frågor sådär, när har du de mötena? Kan vi komma och lyssna och ha fina och med? Och sådär. Och vi har ju inte det, för vi har inga pengar och ingen personal. Vi kan inte hyra lokaler, vi kan inte annonsera och affischera. Så jag var tvungen att säga nej. Och till slut så blev det ju ohållbart. Och då kom jag på det att okej, om du samlar minst 25 personer så kommer jag hem till dig. Då tänkte jag att då får man offra några kvällar på det. Sådär. Så jag pyste ut lite på sociala medier och det var ju swish, sa det, så var ju alla kvällar slut. Och då tänkte jag att då får man ta eftermiddag, man får gå lite tidigare från jobbet eller vad man nu har för sig. Med lite lång framförhållning kan väl det gå bra, så tog alla eftermiddagar slut, så tänkte jag, får man ta lunch, man får lägga på en timme extra, och så tog alla lunchen slut och sen började på morgon klockan 9. Så det programmet är 9 till 11, 12 till 14, 15 till 17, 18 till 20. Och sen blir det lite midnadsmässor på det. Så det är ett enormt intresse. Och jag är ju fullbokad ända fram till i september i valet. Och nu är ju många andra ute också, de andra talespersonerna. Och kandidater som står på listor till EU-valet och till riksdagen och fullmäktige i Stockholm och landstinget och sådär. Så att vi är en sån här home party-rörelse som tillsammans nu ska lyfta in den här saknade dimensionen i politiken. Det som handlar om jämställdhet och frihet från alla former av diskriminering. Med denna lilla introduktion så ska vi då gå över till det som är den feministiska folkbildningen. Jag kommer alltså inte prata om Feministiskt initiativs EU-politik, Feministiskt initiativs politik när det gäller välfärdsfrågor, när det gäller utbildningsfrågor, kulturfrågor, miljöfrågor och allt det där. Vi har jättebra politik på allt och det kan ni läsa på nätet. Jag kommer gå igenom grunderna till så att jag ska få er att förstå varför det är nödvändigt att vi gör det här nu. Varför det ibland är nödvändigt att det kommer ett nytt parti och vad syftet med det är. Jag kommer gå igenom partiernas roll, politikens omfattning, politikens svagheter, politikens möjligheter. Det är en samhällskunskapsutbildning som ni borde ha fått i skolan. Det har ni inte fått. För det görs inte. Varken i grundskolan eller gymnasiet eller på universitetet. Så det är bra att det kommer nu på nätet, får man säga. Vi ska alltså prata om demokrati. Det är det som är själva fundamentet här. Demokrati, det betyder att det är vi som ska vara med och bestämma. Vi alla ska vara med och bestämma och forma samhället. En del kommer att sitta hemma, men då ska man ha möjligheten att välja sina företrädare som går iväg. För att det är någon man har gett förtroende, för det här är någon person som tycker ungefär som jag. Och grunden i det här är ju då respekt för varje människas lika värde. Och det betyder att om det där fungerade utan inskränkningar så skulle vi ju ha ett fantastiskt samhälle utan orättvisor och utan olika behandling och utan diskriminering. Och nu vet vi ju alla att så ser det inte ut, utan vi har en hel del problem. Vi har en hel del olika behandling, vi har en hel del diskriminering. Och det betyder ju att det måste finnas andra tankar också då om det här med bestämmande i samhället. Och det finns det. Det finns tankar som är ungefär så här, att vi, ja, det är bra med demokrati det där, men nu måste vi här bestämma lite mer, för att man måste ju ha något skäl. Man måste ju fram med någonting som lite grann legitimerar, förklarar varför vi ska bestämma mer än ni. Förstår ni hur jag resonerar? Och det är de här föratten, alltså de här idéerna om att en del ska bestämma mer. Det är det vi ska gå igenom. Vad grundar det sig på? Hur ser det ut i samhället? Och då ska vi alltså höja blicken nu. Från det faktum att vi är en massa människor som springer omkring så här. Så ska vi titta på mönster av makt i samhället. Det vi kallar för struktur. Är ni bekväma med det ordet? Jag ska säga. De här papperna som ni har. Ni lägger ner dem så det blir en rektangel. Dela in det i tre stycken lika stora fält. Jag kommer att använda tre sidor här, men ni kan hålla er på ett så får ni alltihopa samlat. Kan ju vara bra. Det blir en sån här roadmap
ni vet, som man behöver ha när man ska till något viktigt i livet. Och nu ska vi till något väldigt viktigt, nämligen jämställdhet, frihet från diskriminering. Och då är den här väldigt bra att ha. Ni kan komma att återkomma till den flera gånger i livet. Dela in i tre olika delar. Jag är jättenoga med det här, förstår ni? Struktur ska vi alltså prata om. Makt. Vad är det för någonting som gör att människor har mycket makt i vårt samhälle? Vad är det vanligaste skälet till att människor har mer makt och inflytande än andra? Pengar, visst är det så. Vi ritar pengar så här. Här uppe är man rik eller man har kapital. Här är man fattig eller man har sin arbetskraft. Vi gör en socioekonomisk analys av landet Sverige. Och då kan vi se att vi får fram ett mönster som ser ut så här ungefär. Tre stycken olika grupper brukar man prata om. Tre stycken olika socioekonomiska grupper. Har ni hört ordet? Det finns ett litet behändigt ord man kan använda om man inte vill säga socioekonomiska grupper. Vad säger man då? Klass, precis. Det är inte struket ur ordlistan. Sverige är ett klassamhälle precis som alla andra. Det är ingen större dramatik i det. Sen kan man ha olika uppfattningar om det ska vara gläst emellan här eller om det ska vara hoptryckt. Om man har en idé om att samhällets utveckling drivs framåt av att det finns enskilda individer som tar stora kliv, då kanske man tycker att det är bra att det är lite gläst här. För då rycker folk upp sig. Man kan ha en annan idé och det ska vara mera hoptryckt så många får en gemensam trampolin att ta sats ifrån så man inte missar en massa begåvningar. Det är olika politiska åsikter man har om detta. Men det är en struktur detta. Och det betyder att var vi är här från början är inte ett utslag av fria val. Vi slår inte upp våra ögon som den där lilla knytet där ute på BB och så säger vi tjohej, jag hoppar in här, det verkar vara party, det väljer jag. Så går det ju inte till, utan vi föds in i detta och vi hamnar någonstans här och det beror på vad våra föräldrar är. Och beroende på var vi hamnar här så har vi ganska olika verklighet och vardag. Vi har olika makt och möjligheter. Och det formar oss som individer. Det formar våra åsikter och våra värderingar. Och vi tycker olika om till exempel en sån sak som rättvisa. Här uppe vill man ha mycket makt, tycker man, för att man behöver ha kontroll. Makt handlar om att ha kontroll. Här har man kapital och det är förenat med oerhörda risker. För det ska placeras och det ska förmeras. Det ska växa helt fort. Och det blåser på börsen och det är svajigt i världsekonomin. Och därför måste man ha kontroll och bestämma mera än andra. Det finns ju särskilda riskbolag som håller på med detta, ni vet. Samlar in en massa pengar, placerar någonstans för att det ska växa fort och sen går man därifrån. Oj, sen går man därifrån. Så att för att kompensera för de här riskerna så behöver man då ha mycket makt, tycker man. Här tycker man ju att man har jobbat ihop de där pengarna så då därför ska man bestämma. Är man här så kanske man vill dit, är man där kanske man vill dit, är man där blir man ju inte dit, men är man där tycker man att de ska betala hit så jag i alla fall kan komma dit. Genom att vi har generella välfärdssystem, skattefinansierade, som till exempel utbildning, som gör det möjligt för oss att göra klassresor. Men vi tycker olika. Vi har olika verklighet och vardag, olika makt och möjligheter. Det formar oss, det formar våra åsikter, det formar våra värderingar. Det blir konflikter. Ritar ni sådana här pilar emellan? Det betyder konflikt och det betyder strukturell konflikt. Alltså det handlar inte om enskilda individer som står i något gathörn och gruffar. Utan det här är strukturella konflikter i samhället utifrån att vi som individer lever tillsammans i olika omständigheter. Och definierar oss som tillhörande olika och har olika åsikter och ser olika på en sån sak som rättvisa till exempel. Är ni med? Ja. Känner ni igen er i det här? Ja. Mm. Trots det då, att vi har de här olika åsikterna och värderingarna, så måste vi fatta en massa beslut i samhället. Hela tiden. På en massa olika nivåer. Hur ska vi ha det i nutid, i samtid och i framtiden? Hur ska vi ha det med trafikpolitiken till exempel? Hur ska vi ha det med bostadspolitiken, äldreomsorgen, socialpolitiken, sexualpolitiken? Hur ska vi ha det med näringspolitiken, energipolitiken, miljöpolitiken, utrikespolitiken, säkerhetspolitiken? Det är ju massa frågor där vi hela tiden måste förhålla oss. Och fatta beslut för att samhället ska kunna fungera. Och vår ambition är att så många som möjligt ska kunna vara med. Men vi tycker olika. Hur löser vi det här? Slå varandra på käften. Hur gör vi? Vi röstar i val. Va? Vi röstar i val. Vi röstar i val. Och då har vi någonting att rösta på.
då har vi politiska partier som har sin bas i olika delar av det här samhället med ambitionen att fånga upp olika åsikter, värderingar, idéer och föra in dem i ett parlamentariskt sammanhang där vi diskuterar hela tiden. Det är ju inte bara var fjärde år, utan det pågår ju hela tiden. Diskussionerna i stadsdelsnämnderna, i kommunfullmäktige i Stockholm, i Stockholms läns landsting, i riksdagen och i EU-parlamentet. Det pågår hela tiden, hela tiden. Och basen för det här är ju viljan att många ska kunna vara med. Partiernas roll är att utifrån en kunskap om klassamhället och klassamhällets struktur företräda olika intressen, olika åsikter, så att så mycket som möjligt kommer med här in i den här processen. Och där diskuterar man och så småningom voterar man, röstar. Och det förslag som får majoritet, så blir det. Och de som tyckte annorlunda står ut med det, för det var en demokratisk process. Och vi har respekt för demokratin. Känner ni igen det? Det är ju det här sättet som vi har kommit fram till i vår del av världen. Det vi kallar för representativ demokrati och parlamentarism. Det är det vi har. Och det baserar sig på viljan att så många som möjligt ska kunna vara med. De olika politiska partiernas roll är att företräda olika åsikter, olika värderingar utifrån en kunskap om att det finns olika värderingar och olika åsikter och att det är konflikter, strukturella konflikter. Så det vi har byggt upp under århundraden är en modell som heter representativ demokrati och parlamentarism. Och där går vi och röstar. Allihopa förhoppningsvis då, vart fjärde år till de nationella nivåerna och vart femte år till EU. Då har vi alltså de politiska partierna så här ungefär. Här är Moderaterna, Kristdemokraterna, Folkpartiet, Centern, Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Vänsterpartiet. Rita. Vi lägger ner det här så blir det ju höger-vänsterskalan. Den som är väldigt påtaglig får man väl säga i den politiska debatten. Det här är alltså politiska partier som har som ambition att företräda olika intressen i klassamhället och som har en kunskap om strukturella konflikter som måste synliggöras och tydliggöras för att kunna bearbetas i den här parlamentariska processen på de olika nivåerna. Mm. Det är inte så dumt system, får man ju säga. Det är ju mycket bättre än diktatur. Det finns en svaghet i det här systemet. Och det är att när det här bildades, alltså det här har ju pågått, den här demokratiutvecklingen har ju pågått i många hundra år. När man började definiera, till exempel här i Sverige, hur det här skulle se ut och de äldsta partierna här uppstod, det är ju för över 100 år sedan. Så definierar man ju då också vad det var som var politik. För det är ju inte allt vi pratar om här. Vi pratar ju inte om hur vi ska kratta gångarna eller beskära äppelträden eller plåstra om skavsåren eller såna där saker. Utan det är ju någonting som vi har definierat som det gemensamma. Och sen finns det ju det som är privat. Det som hör till politiken. När det definierades vad det var som vi skulle prata om, vad det var som hörde till politiken, vad som var det allmänna, det samhälleliga, så gjordes den processen för över 100 år sedan, och då gjordes den av män för män och med mäns mycket begränsade kunskaper om kvinnors liv. Av det väldigt enkla historiska skälet att kvinnor var inte med. Kvinnor hade inte rösträtt. Kvinnor var inte valbara. Kvinnor tillhörde privatlivet, kvinnor var mäns egendom i väldigt många avseenden och hade ingenting i politiken att göra. Så det här har definierats och formulerats från allra första början av män för män och med mäns mycket begränsade kunskaper eller mäns syn på vad kvinnor är, det vill säga någonting privat. Och det här synsättet har kommit att prägla politiken väldigt länge. När erövrade kvinnor möjligheten att rösta och att vara valbara i Sverige? 1921. Till lokala församlingar 1919 och till riksdagen 1921. Det var ett enormt motstånd
i Sverige. Det tog lång tid, ni vet, det var ju en stor internationell rörelse detta, rösträttsrörelsen. Kvinnor gick över både generationsgränser och nationsgränser och drev det här. På sina håll var det ju väldigt militant. De blev ju kastade i fängelse och tvångsmatade och allt möjligt. Det var ett jättemotstånd. Hela samhället skulle vittra sönder om kvinnorna kom med. Det var ju liksom det, så kunde man inte ha det. Det var helt otänkbart. Och sen så bedrevs det ju ett opinionsarbete, ett politiskt arbete i decennier som så småningom erövrade majoritet i de olika parlamenten. Och Sverige var långt ifrån först, 1921. Och då hade det här pågått i flera decennier. Och då när man till slut accepterade och sa ja till att kvinnor skulle få vara med, så var det som representanter för sitt kön. Kvinnorna skulle få komma in, och de får komma in här. Och prata om det här som har att göra med hur det är med att vara kvinna. Med andra kvinnor från andra partier i särskilda rum. Det var inte tanken att kvinnor skulle komma in och prata om samhällsutvecklingen. Ska vi bygga den stora järnbanan i Sverige? Hur ska vi utveckla jordbruket, samhällsekonomi och så? Utan det skulle männen fortsätta att göra. Kvinnorna skulle prata om sitt. I sina särskilda rum. Det var alltså väldigt tydligt markerat att det här var någonting vid sidan av. Någon form av särintresse. Och det här synsättet har vilat väldigt tungt över politiken. Och gör fortfarande. Och syns väldigt tydligt i det faktum att de allra flesta partierna har kvinnoförbund. Känner ni till det? De har inga mansförbund. Om man nu skulle dela upp politiken. Men de har kvinnoförbund, de har ungdomsförbund, för ungdomarna kan man ju inte riktigt lita på. Och sen så har de kvinnoförbund, för de kan man väl inte heller riktigt, det är så mycket hormoner och det är så mycket. Jag vet inte hur de har resonerat. Men de har kvinnoförbund år 2014. Och där ska kvinnorna sammanträda och prata med varandra och formulera sina ståndpunkter. Och sen ska de försöka påverka partiet. Det är som om de är någon lobbygrupp i partiet. Och detta är modern tid. Det är ju otroligt konstigt. Och så fort man pratar om frågor som rör kvinnors rättigheter så blir det plötsligt kvinnofrågor. När vi pratar om kvinnors oanständigt låga löner så säger man, jaha, ska vi prata kvinnolöner? När pratar vi manslöner? Aldrig, utan det är det allmänna. Till och med en sån sak som mäns våld mot kvinnor, som är ett gigantiskt våldsproblem i vårt samhälle, har beteckningen kvinnofrågor. Som man pratar om lite på 8 mars. Ni vet, internationella kvinnodagen eller någonting sånt. Och till och med ute i samhället så är ju det betraktat som en form av kvinnofrågor. Särskilt engagerade kvinnor jobbar gratis med de här frågorna i kvinnojourer. Va? Och, man ska, och kvinnojourerna ska ansöka om pengar varje år. Som om det finns någon som tror att nästa år går över. Det är ett otroligt provocerande förhållningssätt. Som väldigt tydligt visar detta att fortfarande i politiken så betraktas frågor som har att göra med kvinnors rättigheter. Och i och med det också frågor som har att göra med mänskliga rättigheter. Som någonting vid sidan av. Som någon form av särintressen. Och det här är ju en väldigt viktig del att veta för att förstå varför vi inte har hunnit längre. Trots att vi vet så mycket om de här orättvisorna. Som är så uppenbara när vi har ett samhälle som ser på som olika mycket värda utifrån kön och andra saker. Därför så måste vi alltså vidga idén om vad som ska innefattas i politik. Vi måste alltså gå ifrån en situation där vi talar om särintressen och sidofrågor till att få in den här dimensionen i politiken. Så att det uppfattas som en fullständigt självklar del av politiken. Förstår ni hur jag tänker? Och det där är inte så konstigt och det låter sig göras för att det har gjorts förr. Demokratin utvecklas ju hela tiden. Det är ingenting som står still utan det är ju ett verktyg som vi har för att hantera konflikter i samhället utan att slå ihjäl varandra. Så det måste vi ju utveckla hela tiden, det verktyget. Och det har ju gjorts hela tiden också. Vilket utav de här partierna har inte 100 år på nacken? Miljöpartiet. Varför kom det, tror ni? Varför räckte det inte med de här 1, 2, 3, 4, 5, 6? Det var ju rätt många ändå. KD är ju också... Va? KD är inte så gammalt. Nej, men det här är det yngsta. Nästan. Jag kommer till ett annat som också har, som är gammalt men som är ganska nytt i parlamentet. Men den här då? Varför kom det? Är det någon av er som kommer ihåg eller har läst om varför skulle vi plötsligt ha ett nytt parti här? Ja,
när vi hade så många gamla. Kärnkraftsfrågan var ju den som var utlösande, eller hur? I slutet på 70-talet så kom det propåer om att Sverige skulle ha kärnkraft. Det var bra, det var mycket energi och det var gratis och det var ju problemfritt och det var hej och hå. Man var ganska intresserad i flera partier här, väldigt intresserad av en del, lite mer avvaktande i andra. Utanför politiken växte en stor opinion mot en samlad miljörörelse, kan man säga, som var väldigt påläst och engagerad och som hade framförallt tre skäl till att säga nej. Det ena är att det är ett otroligt dyrt och komplicerat sätt att koka vatten. Det är ju det man gör i de där kärnkraftverken som sen ska gå ut varmt och värma olika saker. Det andra är att det är väldigt farligt när det står där och puttrar, för det kan hända olyckor som får oanade konsekvenser. Det har vi sett nu i Japan senast. Det tredje är att vi har ingen aning om vad vi ska göra av avfallet som är radioaktivt i hundratusentals år. På de grunderna så växte det fram en stor miljörörelse, miljö- och energirörelse utanför politiken som sa kärnkraft nej tack. Och det blev väldigt uppenbart att folket inte tyckte som de folkvalda i den här frågan. Det fanns ett glapp mellan de folkvalda och folket. Då kom förslaget om folkomröstning. Först sa man nej, sen hände en stor olycka i USA i Harrisburg och då sa man ja. Och så formerade sig tre linjer. Linje 1 som bars av Moderaterna som sa bygg. Sen fanns det en linje 3 som var ett samarbete mellan den här växande opinionen utanför och partierna Vänsterpartiet, Centerpartiet och Kristdemokraterna. Förstå vilket gäng. Man aldrig hittar man annan förr eller senare. Men i den frågan var det så. Det var linje 3 som sa kärnkraft nej tack. Sen fanns det linje 2 för de som hade svårt att bestämma sig. Och det bars av Socialdemokraterna och Folkpartiet. Och de resonerade så här ungefär att det är väldigt mycket besvär med kärnkraft. Det är stora risker och det är avfallsproblem. Och, nej, men det är bekymmersamt. Därför måste vi naturligtvis avveckla, sa de. Alltså måste vi först bygga. Annars kan man ju inte avveckla. Det var en sån här jassolinje. Folkomröstningen var 1980. Man räknade resultatet och la ihop ja med jasso. Och sa att det var flest röster som ville bygga. I själva verket fick nej flest röster. Och hela den här soppan gjorde att det var väldigt många som förstod att det saknades kunskaper här. Det fanns inte tillräckligt med kunskaper i bland de traditionella partierna. Omkring de frågor som har att göra med en dimension som vi kan rita in så här. Som heter hållbarhet. Som alltså inte handlade om klass utan som handlade om kunskaper om att vi har bara ett enda jordklot. Och det kan vi inte hantera hur som helst. Vi kan inte tära hur mycket som helst på de ändliga resurserna. Vi kan inte belasta det här jordklotet med hur mycket avgaser och utsläpp och gifter som helst. Vi kan inte exploatera hejvilt utan vi måste se att det finns en konflikt mellan det och att det här klotet ska finnas kvar. Vi måste alltså förstå att hållbarhet är en otroligt viktig dimension i samhället. Och alla de kunskaperna som finns omkring det måste in här, sa miljörörelsen. Ja, och då blev de sura här i alla partier och tyckte att det där behövdes inte. Nej, det är inte politik, sa man. Inget parti som är inne vill att det ska komma ett nytt in. Det handlar ju om makt, man måste ju dela på stolarna då. Det är inte politik, sa man. Nej, det är såna här miljömuppar. Ni vet, de är ute i skogen och flyttar titta på fåglar och sådär. Det är inte politik. Det tycker vi inte. Det finns ju Naturskyddsföreningen och fältbiologerna. Så här, det är inte politik, liksom. Nej. Så tyckte man att de såg så konstiga ut. Vet, de här stora skägg och koftor och sandaler. Liksom. Nej. Och de gjorde så konstiga saker. De kramade träd, va? Det är väl inte politik? Nej, sa man. Det var en sån här politisk mobbing. Fel frågor, fel personer och på fel sätt. Och, sa alla partier här, i den mån det är politik så har vi den. Ja, vi vet allt, vi kan allt redan. Jag var i sluttampen där, ordförande i Vänsterpartiet, vet ni vad jag sa? Vänsterpartiet är ett miljöparti, det behövs verkligen inget nytt. Det hjälpte inte. Miljöpartiet kom inte in första gången, inte andra gången, och kom in tredje gången, och åkte ut fjärde gången och kom in igen femte gången. Då är vi framme vid 1994. Och det som hände då när de kom in, det var att alla var tvungna att läsa på. För då hade de fått folkets mandat att föra in den här dimensionen i politiken. Och då skulle alla de här kunskaperna som fanns då, som finns ännu mer idag, om den konflikten som handlar om en exploatering och faktiskt att vad jordklotet tål, den skulle in i politiken. Det hade svenska folket beslutat.
Och då kunde inget parti stå i någon talarstol och fnysa åt de där miljömupparna som borde hållas i skogen. För då fnyser man hela svenska folket i ansiktet, och det kan man inte göra med respekt för demokratin. Så alla fick läsa på. Det fanns ju miljökunniga i nästan alla partier. Det var lite glesare här och lite mer här. Som hade suttit, förstår ni, in i någon garderob, ligg lågt, han ska bygga kärnkraft och industrins energi och så här, va. De fick ju nu komma ut ur sina garderober. Fick luft under vingarna, kunde börja utbilda sina partigrupper. Så kunskapsnivån höjdes. Och man släppte taget om någon idé man hade haft länge om att det var jordbruk det handlade om. Så jordbruksutskottet blev miljöutskott, jordbruksministern blev miljöminister och jordbruksdepartementet blev miljödepartement. Och hela frågan fick en helt annan politisk tyngd. Och fylldes med relevant kunskap som underlag för de politiska diskussionerna istället för fördomar om att det här var någon form av fritidsintresse. Det innebar alltså att vi vidgade idén om vad politiken skulle innefatta. Och demokratin vitaliserades för att det kom in en massa nya människor. Som aldrig hade varit i politiken tidigare. En del hade skägg. En del hade inte. Förstår ni? Det var en väldigt bra process. Förstår ni varför jag är så entusiastisk? Det är naturligtvis för det att det är, jag vill visa på att det här är inget konstigt, det vi håller på med nu. För det vi håller på med nu, det är det här. Här skriver jag fi. Vi håller på med precis samma sak, men med ett annat kunskapsområde. Det vill säga all den kunskap som vi har om vilka gigantiska problem vi får i samhället. Om vi håller på att betrakta varandra som olika mycket värda när vi har olika kön. Eller olika etnicitet. Eller hudfärg. Eller sexualitet. Eller funktionalitet. Gigantiska problem. Och hela den kunskapen ska in här. Och då ska vi igen göra den här operationen. Vidga idén om vad politik är. Expandera politikens räckvidd för att det ska kunna bli demokratiskt handlagt. Och då kommer vi igen att vitalisera demokratin, för det kommer komma in en massa nya människor som aldrig har varit i politiken tidigare. Som bär på erfarenheter och kunskaper som inte finns i politiken. Och då stärker vi demokratin och då stärker vi mänskliga rättigheter. Och det är oerhört viktigt att göra nu. Det har varit viktigt länge, men det kanske är ännu mer viktigt nu. När vi har strömningar både i Europa och i Sverige som går åt precis motsatt håll. Vi har ett parti i Sverige som heter Sverigedemokraterna. Som har en politisk agenda som är precis tvärtom. Nämligen begränsa demokratin och försvaga mänskliga rättigheter. Sverigedemokraterna kom in i förra valet. De har försökt väldigt länge att få plats på de parlamentariska arenorna i Sverige. De har ju en lång historia. De har sina rötter i den fascistiska rörelsen och i den nationalsocialistiska och nationalistiska. De började i Sverige för många, många decennier sedan med att försöka genom att ta upp judarna, hetsa mot judar. De fick aldrig något fäste i Sverige. De försökte sedan via vitmaktrörelsen och de försökte sedan via en organisation som heter BSS, Bevara Sverige Svenskt. Det gick inget bra det heller. Men efter terrorattacken i USA 2001 med flygplanen som körde in i de här skyskraporna. Och den dåvarande presidenten Bush som gick ut och sa att nu är det civilisationernas krig. Det vill säga det är den civiliserade världen mot den muslimska världen. Som vi ställde till med oändliga problem överallt. Och som planterade en islamofobi i hela västvärlden. Den plockades upp av Sverigedemokraterna och de gjorde det till sin plattform för att bedriva en politik som innebär att vi ska på gammalt nationalistiskt maner hävda ett land, ett folk, en religion, en kultur, en familj, ett kön och sen ett komplement. Det var det som tog dem in där. Det här är ju partier som finns i Sverige och som finns i många andra länder. Och det är ju väldigt viktigt att ha koll på det här nu inför EU-valet, för att vi har aldrig haft så många folkvalda fascister och nationalsocialister, nationalister i Europas olika länders nationella parlament. Och där de, genom samarbete med högerextrema partier och religiös fundamentalism, får inflytande parlamentariskt, så använder de det till just att begränsa demokratin och försvaga mänskliga rättigheter. I Polen har man till exempel avskaffat aborträtten.
I Spanien pågår det nu en process där man ska införa en ny abortlagstiftning som innebär förbud. Och man inskränker yttrande- och demonstrationsfriheten. Det kan ni se idag på, i Svenska Dagbladet, en artikel om detta. Där man säger att det ska vara förbjudet att demonstrera på gator och torg mot staten. Och jag som person, om jag kallar till ett sånt möte via nätet, så kan jag bli skyldig att böta tusentals euro. I Ungern finns ett stort fascistparti och de hetsar mot judar, tvingar den judiska befolkningen att registrera sig. I Grekland är det nazister i parlamentet och ute på gatorna som fysiskt slåss för att driva ut judar och andra invandrare. Så det är ett skarpt läge, säger vi. Det är väldigt viktigt att förstå i det här läget att vi som är fler som vill någonting annat, att vi som ser en öppen värld med öppna gränser och med respekt för mänskliga rättigheter höjer rösten och mobiliserar i det här valet. För de mobiliserar. De har som mål en gemensam partigrupp i EU-parlamentet. Då ska de ha 25 ledamöter från minst 7 länder. Och då får de en egen partigrupp. De kommer inte i majoritet, men de får väldigt mycket mer resurser. Pengar och personal som gör att de kan stärka sig ännu mer i sina olika medlemsländer. De har en världsbild, Sverigedemokraterna, som är väldigt lika den som Anders Breivik, kommer ni ihåg honom i Norge, gav uttryck för i sitt manifest. Där han skriver att det stora hotet mot västvärlden är islamiseringen. Att muslimerna kommer att ta över samhället och inför sharia-lagar överallt. Och det här är möjligt, skrev han i sitt manifest, för att vi har haft en så långtgående feminisering av våra samhällen. Kvinnorna har lämnat familjerna och gått ut och finns överallt i samhället. Det har inneburit en stor uppluckring av regler och normer och könsroller, och det innebär att samhället har blivit svagt. Och han skrev så här att de stora förrädarna i den här processen är ju just kvinnorna som har gjort det här. Lämnat sina tidigare roller och positioner och som dessutom gifter sig över rasgränser och som numera inte uppfostra sina söner till krigare för den rätta rasen. Och sen hade han en hel lista på kända feminister som skulle bort. Jag var en, det fanns flera. På samma tema pratar alltså Sverigedemokraterna. De ser också att det stora hotet mot Sverige är den massinvandringen av muslimer som kommer att ta över. Därför så måste vi bygga samhället starkt. Därför ska vi naturligtvis stänga gränserna. Men vi ska också använda alla politiska medel som finns för att stärka enigheten i samhället. Det ska vara lika, det ska vara enigt. Att synliggöra konflikter är därför enligt deras sätt att se att skapa konflikter. Och det absolut värsta är att synliggöra konflikter som har att göra med kön, eftersom det kommer att destabilisera hela samhället. Därför är feminismen extremism, enligt deras sätt att se. Därför så tycker de att en sån sak som genuspedagogik, vet ni vad det är? På förskolorna, man jobbar aktivt för att bryta stereotypa könsroller, man ska inte stoppa in flickorna i dockhörnan och pojkarna i garaget, utan man ska låta de små barnen få tillgång till sin fulla mänskliga kapacitet som är betydligt större. Det här vill de förbjuda. De vill förbjuda genuskunskap överhuvudtaget i skolan och genusvetenskap vid universiteten som forskningsområde. För att det är övergrepp mot människor. Vi har våra roller, vi har våra biologiska bas, och utifrån den så väljer vi det vi alltid har gjort, det vill säga de traditionella könsrollerna. Och att försöka att ändra på det på något sätt, det är övergrepp. Det är övergrepp mot de små barnen att ha genuspedagogik på förskolan. Och det är indoktrinering och övergrepp att ha genuskunskap överhuvudtaget. Så det ska bort, skriver de motioner om i riksdagen. De skriver också motioner om att använda kulturpolitiken för att ena folket. Och då innebär det att skattefinansiera kulturpolitik, det är sånt som handlar om de gamla sångerna, de gamla psalmerna, de gamla böckerna och de gamla tavlorna. Modernt är oroande, gränsöverskridande, skapar spänningar och oro i samhället. Mångkultur är någonting som stör och skapar splittring. Kulturella intryck från andra delar av världen är kulturimperialism. De vill stärka familjen. De skriver förslag om att försvaga aborträtten. De vill återinföra en ekonomisk, ett ekonomiskt beroende i familjen genom att återinföra något som heter sambeskattning. Det har ni ingen aning om
vad det var, men så var det i Sverige tidigare att man la ihop kvinnors och mäns inkomst. Först var det mannens och sen var det kvinnans. Och då blev det högre inkomst och då blev det mycket skatt på toppen. Och då var det många män som tyckte att deras fruar skulle stanna hemma och pyssla med dem istället. För det var ingen idé att de jobbade för det blev så mycket skatt. Och det gjorde att många kvinnor var hemma och hölls i ekonomiskt beroende av män. Vilket gjorde att de sen inte kunde bryta upp. För de hade ingen egen ekonomisk självständighet. Så det var en stor jämställdhetsreform på 70-talet när vi i Sverige införde särbeskattning. Och tydligt talade om att här är vi självständiga individer oavsett vilket kön vi har. Och vi ska vara det också i ekonomiskt hänseende. De vill återinföra sambeskattningen. Så att de lägger, det är inget enfrågeparti det här. Utan de har naturligtvis förslag på alla politikens område utifrån sin ideologiska utgångspunkt. Det är väldigt tråkigt att det inte synliggörs för fler. Och skälet är att det är väldigt få partier som vågar utmana dem på ideologisk debatt. Man talar om Sverigedemokraterna som ett främlingsfientligt parti. Och främlingsfientlighet är någonting som kan finnas på individnivå. Jag kan känna mig fientligt inställd när jag står inför någonting som jag aldrig har träffat på tidigare. Som jag är främmande inför. Jag kanske blir rädd. Jag blir sådär. Så, va? Och det är på individnivå. När man tar en hel grupp människor och avindividualiserar och säger de är så här och de ska behandlas så där, då är det rasism. Det heter rasism och det är det som är konsekvensen av Sverigedemokraternas politik. Och det borde sägas högt väldigt mycket mer. Och man borde utmana på ideologisk debatt. Skattepolitisk debatt, familjepolitisk debatt, sexualpolitisk debatt, kulturpolitisk debatt. För att synliggöra för fler att detta är minsann inget enfrågeparti. Som man lite lättvindigt kan tala om i termer av främlingsfientlighet. Utan de har en heltäckande politisk agenda med sina rötter i fascismen och i nationalismen. De här partierna gör inte det, tycker jag, ordentligt. Och jag vet varför. De är rädda att förlora röster. Det är därför de ligger lågt. Och Socialdemokraterna har förlorat röster hit. Det vet man efter enligt undersökningar. Det finns prognoser som säger att mellan 15-20% av LOs män är beredda att stödja Sverigedemokraterna. Moderaterna förlorar röster hit. Kommunpolitiker, förtroendevalda, går raka spåret. För de tycker Moderaterna har blivit mesiga i invandrarfrågan. Sverigedemokraterna putsar ju väldigt på sina kostymer och slipsar. Och försöker att bli så rumsrena som möjligt. Och de lyckas ju delvis så till det milda grad. Så de förlorar också väljare nu. Tappar medlemmar framförallt som går till det nya, eller nya, det gamla men återuppståndna nazistiska partiet i Sverige. Som heter Svenskarnas parti. Känner ni till dem? De kommer nu att ställa upp i 30-tal kommuner i val. De har fått luft under vingarna för att det finns de som tycker att det har blivit förstädat här. Men alltihopa är en fråga om att våga se att det finns ideologiska utgångspunkter för de här partierna också. Att de har en politisk agenda både i Europa och i Sverige som vi måste våga se och som vi måste våga utmana ideologiskt. Och de här partierna gör inte det tillräckligt mycket då för att de är rädda att förlora väljare. Och då är det väldigt viktigt att det kommer in ett parti som inte är rädda att förlora väljare. Och det är inte vi då i feministinitiativ. Av det enkla skälet att vi har inga att förlora. Vi har bara väljare att vinna. Och det är en styrka i den här situationen. Och det gör att när vi kommer in här så har vi mandat att göra det här. Då ska jag stå i en partiledardebatt i riksdagen och säga de här sakerna till Jimmy Åkesson. Han kommer inte bli glad. De vill titulera sig som ett socialkonservativt parti eller ett kulturkonservativt parti. Och vill inte alls bli titulerade utifrån den ideologiska bas som faktiskt är deras. Men då kommer jag att utmana, då kommer feministinitiativ att utmana. Då blir det en helt annan politisk debatt. Och vi måste göra det för att om inte vi gör det här så kommer vi att tappa röster. Det är det som är den stora skillnaden. Det är därför det är helt nödvändigt att det kommer in något nytt. Både i riksdagen och i EU-parlamentet. Nu. Mm. Verkar det klart? Detta om politikens, demokratins roll, de politiska partiernas roll, politikens räckvidd och politikens tillkortakommande och varför det är nödvändigt att komma in med ett nytt. Okej, vi lämnar det här då.
Och så går vi över till en annan sån här maktordning som också styr och ställer i samhället och som framförallt ställer till problem. Och det är en tankegång, alltså det är på det här temat nu, en del tycker att de ska bestämma mer helt enkelt. Och då ritar ni en stor ring här och så ritar ni en liten ring. Och det här är ett förhållningssätt som utgår ifrån en väldigt enkel tanke, nämligen vi som är flest, vi vet bäst och därför ska vi bestämma mest. Det är ju rätt enkelt. Flest, då måste vi veta bäst, då ska vi bestämma mest. Det kan handla om etnicitet. Vi skriver V som är vit, S som är svart. För enkelheten, det finns ju många nyanser. Men det finns ju i Sverige, precis som i alla andra länder, någon idé om att det finns ett vi här. Och det är ju vi som har bott här väldigt länge. Vi har våra rötter i den svenska myllan och det är generationers generationers generationer. Och vi känner igen varandra. Vi är lite gråbleka i hyn och har lite råttfärgat stripigt hår. Och så tycker vi att vi har namn som är lätta att uttala. Och det är ju ett vi. Vi vet hur det har varit och vi vet hur det ska vara och det, sådär. Det finns något bekvämt i det, va? Ett förhållningssätt som innebär att när det kommer människor från hela världen och knackar på vår dörr så har vi en benägenhet att dra ner rullgardinen, släcka lampan. Vi låtsas som att vi inte är hemma. De går förbi. Eller det går över. Förstår ni? Det är en väldigt så här tveksamhet. Och den är ju särskilt stor på den svenska arbetsmarknaden. Sverige är extremt dåligt på att släppa in människor på arbetsmarknaden. Människor som kommer med yrkeserfarenheter och med utbildningar av olika slag möter ofta stängda dörrar. Och är man, har man ett namn som visar på att man kommer någon annanstans ifrån så har man väldigt svårt att komma till en intervju överhuvudtaget. Och det här faller då ut i, när ritar ni en sån här pil, konflikt, alltså det faller ut i form av diskriminering, strukturell diskriminering. Det är inte enskilda individer som i enskilda tillfällen råkar ut för det här utan det finns ett mönster i samhället och då blir det strukturell diskriminering. Det kan handla om sexualitet, och skriver ni hetero. Och så skriver ni HBTQ här. Förkortningen för homosexuella, bisexuella, transpersoner och queerpersoner. Också här finns det hos en majoritet en uttalad idé om att sexualitet, det är någonting som uppstår i mötet mellan två personer av olika kön. När det tar sig andra uttryck så ser man på det som någonting konstigt, någonting fel, någonting fult, någonting onormalt, någonting sjukt tyckte man väldigt länge i Sverige. Det var diagnostiserat som en psykisk sjukdom ända till i slutet på 70-talet. Då hade det idoga folkbildningsarbete som HBT-gruppens och egna organisationer håller på med trängt så pass långt in med fakta och kunskap här som man kunde tränga ut fördomarna. Så det fattades beslut i riksdagen om att avskaffa diagnosen psykisk sjukdom. Förstår ni? Så gick det till. Pang, sa det, så slog talmannen klubban i bordet och en massa människor blev friska. Samhället frisknade till kan man säga, men diskrimineringen fortsatte och fortsätter. I bägge två de här fallen så kan man också bli utsatta för våld. Om det är väldigt klart att man tillhör gruppen invandrare eller att det också är klart att man tillhör HBT-gruppen så kan man bli utsatt för våld, nedslagen, misshandlad och faktiskt mördad. Den här typen av våldsbrott ute i vårt samhälle går under en särskild rubrik som heter hatbrott. Alltså brott som har rasistiska eller homofoba förtecken. Och tittar man på Brottsförebyggande rådets hemsida så rör det sig om ungefär 5500 anmälningar per år. Och det är ju rätt mycket på 365 dagar. Och då vet ändå alla att det kanske är så här mycket av så här mycket. För att de flesta anmäler inte för man är rädd för repressalier. Är ni med? Yes. Det kan handla om funktionalitet. Vi skriver funktion här och så skriver vi nedsättning här. Och pratar då om människor som har kanske fysiska eller psykiska funktionsnedsättningar. Jag kanske sitter i rullstol, det finns ingen ramp, det finns ingen hiss, jag kommer inte in, jag får vända och gå hem. Jag kanske har nedsatt hörsel, jag har bra hörapparater men jag måste koppla in mig på en hörslinga, finns det inte den så får jag vända och gå hem och jag missar mötet eller konserten eller vad det var. Bristande tillgänglighet handlar detta om och det är ett väldigt stort problem i våra samhällen. I bostadsområden, på arbetsplatser, på mötesplatser, på kulturinstitutioner och så vidare. Många människor som blir uteslutna. Jag kanske har en psykisk funktionsnedsättning, jag kanske har fått en diagnos, jag kanske har ADHD eller Asperger eller något. Då möts inte jag av kunskap om vad detta är i förskolan och i skolan. Så blir jag bemött som någon som är korkad, någon som inte passar in, någon som ska vara någon annanstans, någon som är dum, någon som inte vill, någon som inte kan och skyfflas runt på olika sätt. Vilket många människor har erfarit. Och det innebär en diskriminering och det innebär att samhället
inte kan ta tillvara på en mängd begåvningar och talanger. Det är ett stort och växande problem. När man pratar om de här frågorna, det här brukar man ju, det finns andra diskrimineringar man kan lägga till, ålder, religion och så, men det här är de vanligaste. Man pratar om det, man är inte blind och döv här i politiken, utan man pratar om det. Och då brukar man lägga till också kön, och så brukar man säga att ja, det är inte bra att vi har diskriminering, det är ingen som tycker det. Men det är liksom en sidofråga på något sätt, och ibland pratar man om den i termer utav att det är klart att vi ska bygga ett samhälle som uppvisar mångfald, brukar man säga här. Och då brukar man alltså lägga till kön också då, och så säger man att det är väl klart att alla ska kunna vara med på lika villkor. Det är väl alldeles självklart, så vi ska väl försöka upprätta någon mångfaldspolicy av något slag, och så har vi en mångfaldsplan och så jobbar vi på det sättet. Det ska ner i verksamheterna och sådär. Alla ska kunna vara med. Invandrare, homosexuella och kvinnor och människor med funktionsnedsättningar. Har ni sett någon sån här trudelutt? Man kan inte prata om det man kallar för minoritetsfrågor och kön i samma mening. Och det gör man väldigt ofta. Och det är ett stort problem alltså, för då kan man inte jobba seriöst med frågorna. För här handlar det ju inte om den problematiken, föreställningar utifrån majoritet, minoritet, utan här handlar det ju faktiskt om halva befolkningen. Så det är en annan fråga, det är en annan maktfråga. Så därför är det otroligt fel att göra så här. Dessutom så osynliggör man att det finns både kvinnor och män här. Gruppen invandrare består av både kvinnor och män. HBTQ består av många olika kön. Funktionsnedsatta består också av olika. Och hela den kunskapen osynliggörs här. Så det är väldigt fel. Som ni nu har ritat. Och då har jag ritat det här och ni har ritat det här, eller hur? Bara för att ni ska känna igen det här, så att ni nästa gång när ni stöter på någonting sånt här så ska ni säga stopp. Vi kan inte uttrycka oss på det här sättet i planer och policies om vi menar allvar, om vi vill aktivt arbeta med de här frågorna. Då måste vi uttrycka oss på ett annat sätt. Alltså ska ni göra så här nu, förstår ni? Fel. Och eftersom det vi dessutom osynliggör kön här i alla andra grupper, så måste vi till och med skriva så vi kommer ihåg till nästa gång. Ni. Fel! Kvinnor är inte halva, är inte en minoritet utan halva befolkningen. Och det här, när man gör så här, så visar man på att det finns någon idé ändå mentalt, liksom att det är någon liten grupp det där. Har det inte så roligt. Va? Det vet vi ju. Och kanske behöver lite uppmuntran. En blomma kanske. Eller ett grattis på 8 mars. Eller lite inspiration. Brukar ni köra med det? Ja, det finns hela företag som gör stora koncept där man dövar sitt dåliga samvete. Man skickar sina kvinnliga anställda på en inspirationsdag. Förstår ni, det är jättesal med hela, vad är det, Norra Latin här borta är liksom fullt. Det är 1500 kvinnor från massa olika företag och en massa företag som har dåligt samvete för de, ja, det är inte roligt här. Det är inspiration, och så får man åka på en stor inspirationsdag. Och det är en konferencier som brukar vara känd från TV, ganska ofta en man faktiskt. Och sen så är det ett pärlband av fantastiska kvinnor som uppträder där under dagens lopp och delar med sig. Någon har bestigit Mount Everest. Någon har startat 25 företag innan hon fyllde 32. Ett entreprenöriellt geni. Någon har gått igenom en svår sjukdom och kommit ut på andra sidan och ser ljuset. Mitt på dagen någon gång får man en fantastisk lunchbaguette och mingel. Och när man går hem så får man en liten doggybag med några fantastiska krämer. Arbetsgivaren betalar. För vad, undrar man ju. Va? Det är väl för att man ska stå ut ett år till. Det finns den här föreställningen att kvinnor behöver inspiration. Ni män verkar inte behöva det. Jag har aldrig hört att ni får erbjudanden om att åka på inspirationsdagar. Utan det är kick-off och det är ledarskapsutbildning och det är mobilisering för facklig kamp. Men kvinnor behöver inspiration. Var har det kommit ifrån? Va? Lilla gumma, du har det inte för roligt du. Nej, får ha lite inspiration här. Som om det skulle ändra på någonting. Det är liksom det här synsättet, och därför är det väldigt viktigt att avslöja det. Det kan knappast vara fråga om brist på inspiration. Alltså ska vi då försöka synliggöra det här som nu handlar om jämställdhet. Hur ska vi gå tillväga då då? Ja, då ska vi konstatera för det första att här hade vi en dimension av tillvaron som inte tidigare fanns av politiken, men som nu är där, med det samhällspolitiska målet hållbarhet.
Som grund för det målet finns det väldigt massa kunskaper som visar om att vi har stora konflikter i samhället om vi tror att vi kan exploatera detta enda jordklot hur som helst. Eller hur? Sen så har vi brutit ner det här målet i olika miljömål. Vi har ju nationella miljömål, regionala ska ner i lokala, ner i varje verksamhet, ner under riskbänkarna. Vi sorterar soporna så att vi ska förstå att vi är på väg åt samma håll i den här stora omställningsprocessen som ska förhindra att vi kommer till en klimatkatastrof. Så det är så vi jobbar med stora grundläggande samhällsproblem. Vi tittar på fakta och forskning. Utifrån kunskapen formulerar vi ett övergripande mål som vi bryter ner i mindre mål och så jobbar vi tillsammans. Mm? På samma sätt är det här. Jämställdhet är målet. Och det är utifrån att det finns en massa forskning och fakta och könsuppdelad statistik som visar på de oändliga problem som vi har i samhället så länge som vi fortsätter att se på varandra som olika mycket värda. Och det vill vi göra någonting åt. Och därför så har vi ett övergripande mål och så har vi delmål. Känner ni till det? Känner ni till att vi har ett nationellt jämställdhetsmål som definierar liksom hur det ska se ut när vi är jämställda? Nej. Och det är inte så konstigt för det pratas ju inte om det. Här pratar vi ju om det. Här kan man ju till och med ha olika tidtabeller för de olika målen. När ska det bli fossilfritt? Är det 2030 eller 2040? Utsläppsnivåerna, hur ska de vara? Eller hur? Det är en ständig debatt eftersom detta är en del i politiken. Här är det tyst. Jämställdhet, ja men det är vi väl överens om. Det behöver vi väl inte prata om. Det vill ju alla ha. Så det ska vi inte prata om. Politik använder vi när vi inte är överens. Det här är vi överens om. Eller hur? Det är vi inte. För då skulle det ju ha varit gjort för länge sedan. Det är ju inga nya frågor det här. Det är ju gammal kunskap som fylls på med ny kunskap hela tiden. Därför så har vi formulerat ett jämställdhetspolitiskt mål som faktiskt är taget i riksdagen. Och det lyder så här. Vi ska ha lika mycket makt att forma samhället och våra egna liv oavsett om vi är kvinnor eller män. Och det är ju formulerat för att vi inte har det. Hade vi haft det så behövde vi ju inte formulera det målet. Hade vi haft hållbarhet så behövde vi ju inte formulera målet hållbarhet. Och det är samma sak med jämställdhet. Det är nedbrutet i 4 delmål. Det ena är att det ska finnas jämn representation i samhället på alla nivåer. Det ska synas. Att kvinnor och män kan ha alla poster och positioner. Har vi kommit dit? Nej, det andra handlar om ekonomisk rättvisa. Vi ska kunna vara ekonomiskt självständiga i livet och livet ut. Oavsett om vi är kvinnor eller män. Det handlar alltså om löner och pensioner. Har vi rättvisa där? Nej. Det tredje handlar om reproduktionen. Att vi ska kunna dela lika på möjligheten och ansvaret i föräldraskapet och dela lika på det obetalda arbetet hemma. Gör vi det? Nej. Det tredje och fjärde handlar om att vi ska utplåna mäns våld mot kvinnor. Har vi gjort det? Nej. Alltså, Sverige är inte ett jämställt land. Och det är ingen åsikt, utan det är en kunskap. Det är ett faktaunderlag som visar på detta. Precis som vi har faktaunderlag som visar på att vi har stora problem eftersom vi inte lever hållbart. Så finns det ett faktaunderlag, kunskaper, som visar på att vi har stora problem när vi inte lever jämställt. All den kunskapen finns i oändligt många rapporter och olika skrifter. Och nu undrar jag vad jag har min lilla här. Förstår ni? Väldigt mycket av det finns samlat i ett sånt otroligt bra, smidigt litet häfte som ser ut så här. Statistiska centralbyråns lathund om jämställdhet på tal om kvinnor och män. Det kan man ladda ner gratis på nätet. Man kan beställa det på Statistiska centralbyråns hemsida. Det kostar 40 kronor. Det kommer vartannat år. Det kommer ett nytt nu i månadsskiftet juni-juli. Så ni kan ju vänta med att beställa. Men ni kan ladda ner kunskapen redan nu. Ryms i varje kavajficka och en liten handväska. Otroligt bra att ha. För rätt varje när man är ute och är lite aktivistisk, feministisk, när ni ska vara allihopa snart, så möter man ju någon som kommer där, jävla feminister och trista typer och här är det klart och hatar ni män och åk den annanstans hemskt, väldigt långt bort har de en idé om. Och då när man vet att det här är ett kunskapsområde så kan man förhålla sig lite coolt, förstår ni, så frågar man bara lite lugnt sådär, jaha. Du tycker det är klart, det var ju intressant, på vilket område då, frågar man. Och så säger den där personen något och då tar man upp det här, så slår man upp och då säger man nej, vet du vad, det ser ut så här. Det är väldigt bra.
Förstår ni? Det är inte åsikter detta. Och då visar man den här personen att det är inte så, det hade ju varit jättebra om det hade varit klart, men nu är det så här. Och det här är liksom Statistiska centralbyrån, det är ingen extremistorganisation. Det är jättebra. Då behöver man inte lägga ner massa energi på en diskussion som ju inte är någon diskussion, för det är ingen åsikt, utan det är en kunskap. Och det är viktigt att veta, för att i samhällsdebatten så florerar det så mycket konstiga, det är som begreppsförvirring. Jag har till och med suttit i SVT Public Service, förstår ni, med en problemformulering på temat har jämställdheten gått för långt. Och då frågar man sig, om jämställdhet är lika mycket makt, hur ser det ut när det har gått för långt? Kan ni bara försöka föreställa er? Lika mycket makt, hur ser det ut när det har gått för långt? Det är ju en omöjlighet. Det är ett bevis på hur förvirrad debatten är om man inte förstår att det är fråga om kunskaper. Det är rena intellektuella kollapsen. Och det är av SVT, Public Service. Det är allvarligt. Och det är väldigt viktigt det här med problemformuleringen i politiken. Att man har fakta och kunskap som underlag för problemformuleringen. Nu ska vi använda den här kunskapen då, så går vi in och så tittar vi, okej, nu sätter vi genusglasögonen på näsan och så går vi in här och tittar på det område som är absolut tydligast, nämligen arbetsmarknaden. Löner och anställningar, då ser vi ett väldigt tydligt mönster, kvinnor är underst. LOs kvinnor har lägsta lönerna, sämsta anställningstryggheten, det är sådana här vi ringer och ni springer. Vet ni, kom några timmar på morgonen och några timmar på eftermiddagen. Vad ni gör mitt på dagen, 4 timmar, det bryr oss inte om. För sin horribla anställningsvillkor. Lägsta lönerna, sämsta anställningstryggheten, ofrivillig deltid och sämst arbetsmiljö. Här finns det samma mönster i TCO-gruppen. Här finns det samma mönster i SACO-gruppen. Det här är den stora strukturella löneskillnaden. Det är det som är mellan vården och verkstaden, mellan servicenäringar som ICA och IT, mellan akademikerjobb som socionomen och ekonomen. Skillnaden mellan det som är kvinnodominerat och mansdominerat. Det är den största löneskillnaden vi har. Strukturella. Det skiljer 4400 mellan en genomsnittslön för en man och en genomsnittslön för en kvinna när vi räknar upp kvinnors till heltid, för att kunna jämföra. Det innebär under en livsarbetstid minus 2,1 miljoner för en enskild kvinna. Om vi tittar på den faktiska deltiden så blir det minus 3,6 miljoner. Och det här sätter sig i alla socialförsäkringssystem, sjukkassan, a-kassan, föräldraförsäkringen och i slutändan i pensionen. Som är, ni alla här kommer gå på det pensionssystem som nu fullt ut börjar verka. Och det innebär att det är livslön som är underlag för pensionen. Det vill säga låg lön, låg pension. Det permanentar varje könsrelaterad orättvisa på arbetsmarknaden och i lönebildningen. Det får sig en katastrof. Ett fullständigt groteskt pensionssystem som har kokats ihop av de borgerliga partierna och Socialdemokraterna i slutet på 90-talet. Jag var med, för jag var ledare i Vänsterpartiet. Det skulle vara blocköverskridande och hållbart. Och vi hoppade av så att det här kommer. Det här permanentar ju varenda orättvisa. Det kan vi inte ha liksom. Det gamla systemet var så att man tog de 30 år och så valde man de 15 bästa. Och då kunde kvinnor välja bort det man kallar för barnaår och så. Vårdår och så. Ja, så att det, men det tyckte de, det skulle vara robust, långsiktigt, hållbart, raka rör mellan lön och pension. Det vill säga, har man haft det knapigt i livet ska man fortsätta att ha det. Det här får som konsekvens, det är man kvinnor som har jobbat ett helt liv, kanske som socialarbetare till exempel, har haft 2 barn, tog ut det mesta av föräldraledigheten, kanske var ensamstående mamma, gick ner på deltid till 75% eller 80% för att klara av det när ungarna var under 10 år. Kanske gick ner lite på deltid i slutet av karriären för den egna mamman blev dement och hemtjänsten räckte inte till. Det är en kvinna som nu går ut efter ett helt yrkesliv där hon har arbetat i välfärdssektorn, burit den på sina axlar och under sina armar, går ut nu i någonting som vi kallar för fattigpension. Garantipension med en sämre ekonomisk standard än studenterna, med ett netto på mellan 6 och 8 000 kronor per månad. Det är inte så lätt att klara sig på det. Man kan få bostadsbidrag utan att sälja av någonting. Men om man får någon större utgift som glasögon till exempel. Eller någon tand som man får någon infektion. Då får man gå till socialbyrån och då är det behovsprövat. Och då kan man varken ha bil eller bostadsrätt. Det är ett hån
mot oerhört många kvinnor som har pusslat och slitit och släpat, framförallt inom välfärdssektorns olika grenar, och som har tagit ur egen ficka för att kompensera de välfärdstjänster som samhället inte har kunnat erbjuda. Det är en bomb detta som kommer ticka på här nu. När nya generationer går ut, för varje år så blir det allt fler kvinnor som kommer gå ut i den här situationen. Och sen kommer männen som har varit arbetslösa under en längre period. Och sen kommer människor som har kommit hit sent i livet och inte hunnit ha jobbat ihop så mycket. Det är fullständigt groteskt system, så det där måste vi ändra på. Vi ska starta ett pensionsuppror, tycker jag, bara vi kommer in här och får lite telefoner. Kvinnor är underst. Vi visar väldigt snabbt att det finns ju också här en skiktning. I gruppen invandrare så vet vi att många står långt ifrån arbetsmarknaden, och då står alltid kvinnor längst bort. För det finns en idé i samhället om att det är viktigare att män har arbete och ekonomisk försörjning än att kvinnor har det. Eftersom den här gamla idén om att männen är familjeförsörjare fortfarande ligger kvar i samhället. Många kvinnor här vittnar också om sexistiskt bemötande i asylprocesser och sexuella övergrepp på förläggningar. Alltså flyktingförläggningar. Så det finns ett sånt mönster. Också i HBT så kan vi se att det har blivit lite ökade frihetsgrader, för att det här opinionsarbetet som man ständigt håller på med bär frukt. Det ökar lite, och då kan man fråga sig vilka är det som tar de här ökade frihetsgraderna i anspråk i de offentliga rummen. Är det kvinnor eller är det män, eller vilka är det från HBT-gruppen? Har ni funderat på det? Vilka är det vi ser? Ser ni något? Det är män. Det finns forskat på. Och det har delvis att göra med att män är också en mera ekonomiskt stark grupp, som därför är intressant att ha i kommersiella sammanhang och syns mer. Men det finns också samma i politiken. Vi ser ganska många homosexuella män, eller män som tillhör HBT-gruppen i politiken, men vi ser inga kvinnor. Så det finns samma mönster. Också när det gäller människor med funktionsnedsättningar så kan vi titta på Arbetsförmedlingens statistik över åtgärder, som det heter, när man ska hjälpa människor att få jobb. Åtgärder som leder till jobb går till män, och åtgärder som leder till sysselsättning går till kvinnor. För att det finns den här idén om att det inte är lika viktigt att kvinnor har ekonomisk självständighet som män. Vilket gör att många kvinnor här lever i ekonomisk osjälvständighet och är beroende av män och blir utnyttjade av män. Det finns mycket dokumentation på det. Så, vi ska gå över och titta nu då. Hur ska vi nu synliggöra den här illustrationen som handlar om makt och kön? Då tar vi ut alla underdelar och så sätter vi dem här. Här är gruppen kvinnor, och så tar vi ut alla överdelar och så sätter vi dem här. Här är gruppen män, och de här är då lika stora. Det är en maktordning med en väldig massa konflikter. Strukturella konflikter, precis som i de andra maktordningarna. Det handlar inte om enskilda individer som vid enskilda tillfällen blir utsatta för enskilda saker, utan det handlar om mönster av makt i samhället som på olika sätt delar upp och sätter olika förväntningar och gör olika bedömningar, oavsett vilka vi är som individer. Det här är en global maktordning. Det betyder att var helst jag sätter ner mina fötter på detta jordklot så möts jag av samhällen som är organiserade utifrån en idé om att vi är så olika som människor när vi har olika kön. Så vi möts av helt olika förväntningar, och vi ska bära olika roller i samhället, vi ska vara på olika platser, och vi är olika mycket värda. Det här är grundstegen i all diskriminering. Håll isär för att kunna över- och underordna. Det är ju också i de här andra, med föreställningar om majoritet och minoritet, så håller man ju isär för att skapa ett vi och ett dem. För att sen kunna påstå att det ena ska bestämma mer än det andra. Och här gäller det då hela befolkningen. Håll isär, över och under. Och det här är alltså en relation. Makt handlar alltid om relation. Makt är ingenting fritt svävande. Är det någon som har mer makt så är det på bekostnad av att någon har mindre. Och det är också en viktig kunskap, för ibland så kan man ju höra i debatten så här att ja, det är så här, det vet vi om, och det är så där, det är inte bra. Och då kan man ibland få så där liksom, ja, men det är väl konstigt att de väljer såna här låglönejobb där. Och så här, jag förstår inte att de står ut med det där. Ska vi hitta på någonting? Så där, lite uppmuntran kanske. Alltså det finns en idé om att man ska hitta på saker som gör att kvinnor kommer upp på mäns nivå. Och då får vi jämställdhet. Det är som om det fanns någon hiss här. Tryck på våningsplan jämställdhet. Och det gör det alltså inte, utan det är en relation. Nu ska ni göra lite övningar så ni inte somnar här. Nu gör ni precis det. Allt är obligatoriskt. Gör så här. Ni får sitta. Gör så här.
Här är alla människor i jävla soppa, alla springer omkring så här. Så, va? Och sen så har vi då den här idén om att oj, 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 så här kan vi ju inte hålla på, utan vi måste ju tydliggöra att vi är väldigt olika som människor när vi har olika kön. Boop! Så har vi två grupper här nu då. Ja, de är ju jätteolika, ska göra väldigt olika saker. Och dessutom är det ju inte så att det är helt lika här, utan det är ju faktiskt så här. Och så gör ni så, över och under. Jaha, nu har vi det så här. Och detta är en relation. Det ser ut så här. Här är det ner, här är det upp. Det är den, eller hur? Detta är en relation. Och så drar ni lite här, det är alla konflikter här. Lönediskriminering och allt möjligt. Detta är en relation och nu har vi bestämt oss för att nu ska vi ha ett annat samhälle. Vi ska ha ett samhälle som ser på oss som lika mycket värda. Vi ska ha lika mycket makt. Det var ju det som var målet, eller hur? Hur ska vi bete oss då? Om vi ska få det här till att illustrera lika mycket makt. Hur gör vi då? Eller hur? Då måste du gå upp där och då går du ner där. Det finns ingen annan väg. Det är alltså inte det här. Och det finns inget sånt här. Utan det är det där. Lika mycket makt. Det betyder alltså att vi initierar feminismen, en rörelse i hela samhället som ser ut så här. Det finns ingen annan väg. Det innebär att det kommer att förändra sig överallt när vi förändrar på den här relationen. Eftersom det här är en fullständigt grundläggande idé i våra samhällen. Det kommer att gå upp där och det kommer att gå ner där. Och det här kan man ju uppfatta som en provokation. Finns det de som gör här, män, men också kvinnor. För att då blir det otryggt. Man kan också uppfatta det här som vår tids största frihetsrörelse. Att komma bort ifrån de här gamla, unkna, patriarkala föreställningarna och istället börja bygga ett samhälle där vi ser på varandra som människor. Lika mycket värda. Där vi kan krypa ut ur de här trånga, patriarkala, stereotypa könsrollerna och få vara människor med alla de olikheter som vi har. För all forskning säger ju det. Vi är mycket mer olika som människor än vad vi är olika som kön. Det sitter liksom inte här, utan det sitter ju här. Och den föreställningen är det vi ska ändra på här. Det är det stora demokratiska steget vi ska ta. Det här tar sig många olika uttryck i vårt samhälle. Och det vi har pratat om är ju då lönerna. Det innebär att vi har en arbetsmarknad som är väldigt uppdelad. Vård, omsorg, utbildning, kultur och service. Industri, bygg, betong, projektering, pengar, om det är mycket pengar. Väldigt uppdelad och med de här stora löneskillnaderna. Här finns också en väldigt, får man ju säga åtminstone i svenska näringslivet, fast förankrad föreställning om att ledaren ska vara en man. Ritar en stor hatt här och en liten slips här. Sverige håller på att få västvärldens mest konservativa näringsliv med en massa män som biter sig fast i sammanträdesborden och man får bära ut dem med fötterna före, verkar det som. Och politiker som inte vågar utmana. Alltså, det finns ju jättemycket fakta och forskning som talar om att blandat är bättre. Större rekryteringsunderlag, högre utbildningsnivå, bättre kreativitet i grupperna, bättre ekonomisk effektivitet och bättre lönsamhet. Nej, säger man här. Det är inte rationellt, utan det handlar om makt. Här finns också en föreställning om vad som ska hända när det kommer en ny liten människa. Här. Hen kommer till världen. Där ute har det precis kommit en. Då är föreställningen den att det här är kvinnors ansvar och mäns tillval. Det finns lysande individuella undantag, men det här är det generella. Och det visar sig att föräldraförsäkringen tas ut 76%. Tar kvinnor ut och 24% tar män ut. Av de män som tar ut. Alla tar inte ut, men man räknar inte med det, för då blir det ingen bra statistik, säger man. Mm? Så är det. Det här får också konsekvenser på arbetsmarknaden. På det viset att en arbetsgivare är mer intresserad av en person som kommer vara mer på jobbet. Och det här gör att det blir skillnader i ingångslöner. Det här har kartlagts av akademikerfacken som juristerna, civilingenjörerna, civilekonomerna. Och man visar på att det kan vara skillnader i ingångslön. Alltså man har samma
utbildning och noll yrkeserfarenhet ska göra samma jobb, så kan det skilja 1 1500 upp till 2 000 i månaden i ingångslöneskillnad. Och sen så vart efter det här blir verklighet så brukar det öka. För är man med på jobbet så är man mer intressant för att få vidareutbildning och karriärcoach och annat, och det får man inte om man är här. Så här ser det ut om man fortsätter och inte om man fortsätter som man brukar, så att säga. När man har gjort de här lönekartläggningarna så brukar man kalla det för oförklarliga löneskillnader utav facken. Och det är ett språkbruk som liksom vidhäftar hela den här problematiken. Det är oförklarligt på något sätt. Det är så konstigt det här, för alla vill ju ha jämställdhet och så har vi inte det. Det är oförklarligt. Och då kan man sätta till en utredning till. Och det har man hållit på med i decennier. Det kom en jättestor utredning i mitten på 90-talet som heter Kvinnomaktsutredningen med digra luntor, som visade på att det handlar om den här maktfrågan och de här konflikterna. Och eftersom vi är överens så kan du ju inte göra det. Nej, det är konstigt, det här är väldigt konstigt. Så att det är väldigt, väldigt, väldigt mycket utredningar som man kan titta på som finns som underlag i det här stora kunskapsområdet. Den nuvarande regeringens tidigare jämställdhetsminister Nyamko Sabuni, hon tillsatte också en utredning för att försöka borra i de här stora löneskillnaderna. Delegationen för jämställdhet på arbetsmarknaden heter det. Och hon hade en idé, nämligen att det är så här att kvinnor väljer fel. Att kvinnor väljer här så väljer kvinnor fel, eftersom det är dålig lön och dålig pension, och det är ju inte bra. Och det beror antagligen på att kvinnor inte vet om att det är dålig lön och dålig pension. För om kvinnor visste om det, om kvinnor hade lite mer information, då skulle kvinnor välja här. Och då skulle vi inte ha de här stora löneskillnaderna, för då skulle vi vara här. Allihopa. Vad säger ni om det? Analysförmågan är på topp. Det finns en baskunskap som man väljer då ifrån regeringens sida att inte titta på. Det är att kvinnor har i alla tider gått in på nya områden. För 100 år sedan så fick inte kvinnor jobba alls. För det var männen som skulle jobba och vara familjeförsörjare. Så fick ogifta kvinnor jobba, och sen fick änkor jobba, och sen så bröt sig kvinnor in på arbetsmarknaden. Kvinnor har gått in på nya områden hela tiden. Hela tiden. Och när det blir tillräckligt mycket kvinnor, så kvinnor kommer i majoritet, och händer detta. En hel yrkesgrupp feminiseras, statusen sjunker, löneutvecklingen stannar av. Skolan är ett jättebra exempel på det. När jag gick i skolan så var det män. Kvinnorna fanns i småskolan i årskurs 1 och 2 och i matbespisningen. Sen tog sig kvinnorna upp på mellanstadiet och på högstadiet, tog över grundskolan, gick in på gymnasiet och tog över alltihopa. Och könskoden ändrades. Statusen sjönk, löneutvecklingen stannade av, och man slutar lyssna på de som jobbar. Socialarbetaryrket, jag är socialarbetare, jag valde ju fel, men jävla idiot. Förstår ni? Det var mansdominans på den tiden. Jag gick ut 1970 och började jobba, så var de flesta socialsekreterarna män, alla socialchefer var män. Socialpolitiken var ett väldigt viktigt område, många pratade om det, ett viktigt verktyg för att människor med knappa resurser ändå skulle kunna ha höga röster och vara med i samhällsdebatten. Det var välfärden som stod, diskuterades mycket. Att vara jämställdhetsminister, eller att vara socialminister, var en väldigt tung post i en regering. Idag är det Göran Hägglund. Och det har ingenting att göra med vad han väger eller inte. Eller, han är en väldigt trevlig person, jag har träffat honom flera gånger. Men han är ledare för Alliansens minsta politiska parti, och de har en socialpolitik som är den mest konservativa. Nämligen att först är det familjen, och sen är det familjen, och sen är det familjen, och sen är det kyrkan, och sen är det kyrkan, och sen är det fotboll eller organisationen, och sen kommer staten. Och väldigt få lyssnar på vad socialarbetarna säger. Feminiseringen av ett yrke innebär detta. I skolan är det ju extremt tydligt. Där har vi en utbildningsminister som pratar desto mer, har ni tänkt på det? Man kommer ju med för sina bombmattor med olika nya förslag hela tiden. De får ju ta skydd, lärarna där. Jag tror inte de ska hinna överhuvudtaget läsa igenom allt det han säger. Och han pratar, och han är i ständig opposition till sig själv dessutom. Det är ju intressant att det kan man vara som man. Man skulle bli betraktad som en väldigt tjatig kärring om det hade varit en kvinna. Men nu är han man. För det ligger också i detta att kvinnor lyssnar på män och män lyssnar på män. Nu vet inte jag om ni ens kommer ihåg eller har förstått att vi hade en myndighet en gång som hette JämO. Det var en man som hade det uppdraget ett tag. Ingen kommer ihåg vad JämO före Claes Borgström hette, och ingen kommer ihåg vad JämO efter Claes Borgström hette. Han var man. Och när han pratade så lyssnade många. Många kvinnor och många män. Han sa inget nytt.
Han är bra. Han var bra. Jag gillar honom. Det är inget fel på honom heller. Men Lena Svenaeus som var före, väldigt duktig jurist hon också. Det var inte alls samma så här va. Och Ann-Marie Bergström som kom efteråt var heller inte. Men när Claes Borgström kom så blev det liksom wow. Här ska vi prata jämställdhet och nu minsann och tv och tidningar. Och, kommer ni ihåg det? Det blev en helt annan liksom så. För att vi lyssnar på män. Och det är också det som gör att när feminiseringen av en hel yrkeskår slår till så slutar man också lyssna på de som jobbar. Och det är ju förödande för utvecklingen av ett yrke. Okej. Den här kunskapen har av någon anledning regeringen då inte lyckats ta till sig när man säger att alla ska vara här. En annan fråga som de inte riktigt har redogjort för tycker jag, tydligt och klart, det är vem ska göra jobbet här nu? Vård, omsorg, service. Har ni några bra tips? Regeringen har några månader kvar. Vi kan skicka in det. Vem ska göra jobbet? Inga idéer. De pratar väl om arbetskraftsinvandring liksom. Ja, och det var ju några som vi redan visste stod långt bort ifrån arbetsmarknaden. Så det är väl tanken då, då. Och det har ju regeringen tänkt lite grann på för att de har gjort det möjligt för åtminstone de som har tillräckliga inkomster så att man kan tillgodogöra sig ett avdrag i den privata deklarationen. Då har man nämligen möjlighet att kalla in Rut. Känner ni Rut? Rut är ju en väldigt behändig person som kan göra allt det där som jag inte hinner göra när jag ska göra karriär. Rut kan hämta och lämna på dagis, Rut kan hämta och lämna vid skolan och fritids, Rut kan läsa läxor, Rut kan ordna barnkalas, Rut kan till och med vara bartender om man skulle behöva någon. Rut kan diska, städa, tvätta, laga mat, Rut kan sy knappar och laga blixtlås säkert, Rut kan kratta gångar och skotta snö, Rut kan hälsa på faster på äldreboendet och hälsa på farfar på demensboendet och Rut kan hålla i ordning i fritidsstugan i skärgården och i alphyddan i Österrike. Rut kan göra allt det där som jag inte kan göra när jag ska göra karriär. Och det här presenterade den dåvarande näringsministern som en stor jämställdhetsreform. Det unnar jag alla kvinnor, sa hon, som sliter hårt att efter en arbetsvecka få komma hem till ett nystädat hem. Blommorna i vasen och maten på bordet och ungarna snutna och skjortorna strukna. Det unnar jag alla kvinnor, så därför ska vi alla vara med och skattesubventionera så att det inte blir för dyrt för de som kallar på Rut. Det unnar jag alla kvinnor, sa Maud Olofsson, men hon tänkte då inte på Rut. För Rut har aldrig råd med Rut. Hon har inte sådana inkomster som gör det möjligt att hon kan tillgodogöra sig ett sådant avdrag överhuvudtaget. Och Rut kommer då i ännu högre grad komma från ett land som ligger på andra sidan jordklotet. Där Rut har lämnat sina två barn till sin mamma för att åka till den rika västvärlden och försörja både dem och sig själv genom att lösa ut jämställdhetskonflikter i de familjer som har råd. Det är ingen jämställdhetsreform överhuvudtaget. Det ändrar inte på det här överhuvudtaget. Utan vi har skattesubventionerat en arbetsmarknad som finns i väldigt många andra länder där kvinnor avancerar och kallar in andra kvinnor som gör samma jobb. Det är en väldig illustration på en global patriarkal arbetsmarknad. Det handlar både om klass och kön. Det ändrar inte på det här ett dugg. Däremot, i och med att vi har skattefinansierat det alla, så innebär det att vi tillsammans lägger pengar till att det ska vara rent i hörnen hos en del familjer, samtidigt som vi då får bevittna nedskärningar i välfärdssektorn och att det är för mycket damm, till exempel på sjukhuset, och det sprider sig bakterier. Så det är ju det finns ingen jämställdhet i det där, i strukturell bemärkelse. Det är att stödja enskilda kvinnors möjligheter att enskilt göra karriär på bekostnad av att vi får en försvagad välfärdssektor som i andra änden tvingar andra kvinnor att gå ner på deltid. Kanske. Mm. Så ser det ut. Det mest brutala uttrycket för den här maktordningen är våldet. Idén om att våld ska vara ett verktyg för att upprätthålla kontroll och idén om att det är
männen som ska vara bärare av våldet. Män som ska försvara kvinnor och barn och med vapen i hand också territorier. Alltså hela grundtanken också för militarismen. Det här att se på våldet som ett verktyg för att lösa konflikter eller för att utöva makt, kontroll, är planterat in i alla våra relationer. Finns i den nära relationen som börjar med kärlek och passion men som kan utveckla just ett sånt mönster där mannen med hot om våld och också utlöst våld upprätthåller kontroll över en kvinnas liv. Det finns ju väldigt många olika brottsrubriceringar här. Vi kan titta på den som heter misshandel. Så kan vi gå in på Brottsförebyggande rådets hemsida och se att det handlar om drygt 28 000 anmälningar per år. Och den siffran ska då multipliceras med 4, säger både kvinnojourerna, polisen och socialtjänsten. Så vi har över 100 000 situationer som kan rubriceras som misshandel. Ett enormt våldsproblem i våra samhällen som ödelägger många kvinnors liv och som ger många barn våldstrauman för livet. Och det är naturligtvis gigantiska samhällskostnader kring detta. Det är så vanligt så att vi är många som har erfarenheter. Det kan vara våld i namn av heder där en familj använder kontroll över en ung kvinnas eller en ung mans sexualitet som pant för att upprätthålla en viss position. Det är våldet män och män emellan ute i samhället, våld i namn av dominans, konkurrens, revir, ett allt mer väpnat gängvåld, ett allt mer brutalt supportervåld, det som tog en ung eller en mans liv här i Helsingborg för en månad sedan. Det är det våld som vi ser på de internationella arenorna där stormakter med hot om våld och utlöst våld då i militär form upprätthåller kontroll över territorier och geopolitiskt viktiga områden, naturtillgångar eller ett hav, en hamn som i relationen Ryssland, Ukraina och Krim. Våldets syfte är alltid kontroll, makt. Och det går igen i alla de här relationerna. Det är precis samma syfte, det är precis samma våld. I organiserad form inom ramen för militarismen eller i den andra formen, i de här andra som jag har gått igenom. I de nära relationerna eller ute i samhället. Och det innebär att när vi ser det här, de här sambanden och sammanhangen, så måste vi också förstå att om vi ska utmana våldet i vårt samhälle, vilket vi måste, så måste vi också utmana våldet på alla de här nivåerna eftersom de hänger ihop. Och då måste vi våga ta till oss all den kunskap som finns, som till exempel Världshälsoorganisationen har synliggjort när de talar om att kriget mot kvinnorna skördar idag fler dödsoffer än någon militär konflikt eller någon epidemi någonsin har gjort. Så ser det ut globalt. FNs organisation för utrotande av mäns våld mot kvinnor uppmanar sina medlemsländer att rusta ner militärt för att rusta upp en säkerhetspolitik för människor. Och det är precis det som vi tycker också att man måste göra. Vi kan inte fortsätta å ena sidan tala om försvarspolitik och å andra sidan kvinnofrågor. Utan vi måste våga se helheten, sambanden och sammanhanget. Och vi måste våga ta det civilisatoriska klivet som det innebär att i grunden utmana och utmönstra våld som ett acceptabelt verktyg. Och ska vi komma ifrån våldet i samhället på de här samhälleliga nivåerna så måste vi också utmana våldet som idé i de internationella relationerna. Och det innebär alltså militär nedrustning. Och upprustning av en säkerhetspolitik som möter de faktiska hoten och det faktiska våldet som vi har i vårt samhälle. Och då måste vi ifrågasätta hela idén om män som bärare av våld. Och det här ligger ju ganska långt ifrån den diskussion vi har i till exempel Sverige idag. Där alla partier i riksdagen mer eller mindre nu hejar på för att vi ska befästa Gotland och bestycka JAS-planen. Har ni hört det? Ryssen kommer. Det är intressant. Mycket pengar finns det plötsligt. Miljarder finns det plötsligt. Som naturligtvis kommer att tas av andra budgetar som kanske skulle gå till äldreomsorgen och till mindre grupper på dagis och högre löner till lärare. Det är ett oerhört destruktivt tänkande. I det här
sig röd. I det här ska ni nu också rita in att här finns naturligtvis klass i det här. Och här finns de här idéerna om majoritet, minoritet också. Och det innebär att precis så här komplext är samhället. Precis så här mycket maktfrågor finns det, och de finns på en gång hela tiden, alltså i en samtidighet. Och de göder och stödjer varandra. Tittar vi på kön och klass så ser vi både globalt och lokalt att majoriteten av fattiga är kvinnor. I världen och i Sverige. Tittar vi på klimat, hotet, klimat har också ett kön. Vi vet att de ekologiska fotavtrycken, som är ett sätt att mäta hur mycket vi belastar det här klotet vi har. De ekologiska fotavtrycken är för gruppen män storlek nummer 3 och för gruppen kvinnor storlek nummer 1. Vilket i sin tur hänger ihop med att det är mer pengar här. Man brukar tala om de 3 bena i miljödramat. Och då är det bilen, biffen och bostaden. Och det är större här. Man brukar lägga till det 4:e, börsen. Eftersom makt och kontroll över den globala ekonomin finns här. Vita, rika män. Som ju driver en global ekonomi som har som mål ständigt materiell ökad konsumtion och produktion. Vilket ju går först nu på tvärs med hållbarhet. Så allt det här behöver man veta. Man behöver veta att alla de här maktfrågorna finns. Att vi som individer bär på väldigt många olika identiteter samtidigt. Och allt det här finns i samhället och påverkar varandra. Och då måste man ha alla de kunskaperna med sig. In i politiken för att politiken ska kunna vara relevant. Och beskriva den komplexitet som själva samhället uppvisar. Och inte tro att det bara finns en fråga och framförallt att det inte finns en fråga i taget. Utan hela den här kunskapen ska nu in här. För att på det sättet befrukta politiken. Sprida kunskap, putta ut fördomar. Och se till alltså att vi får en bättre kunskapsbaserad diskussion om de här frågorna. Och så att vi också kan komma loss ifrån idén om att det redan är klart. Eller att vi inte behöver göra någonting. Eller att det är ett särintresse eller en sidofråga. Det här är grundläggande demokratiska frågor. Och det handlar i grunden om mänskliga rättigheter. Ja. Det är alltså ganska enkelt. Även om det ser lite komplicerat ut så är det egentligen väldigt enkelt. Och egentligen så är det ju inget konstigt heller att det här ska göras. Det konstiga är ju att det inte är gjort tidigare. Och det är klart att man kommer titta på den här samtiden som vi lever i och förundras över att vi hade det så här så länge. Med de här konstiga idéerna om att män ska ha mer makt och de här konstiga idéerna om att män ska ha mer pengar när vi gör samma jobb och den här uppdelningen. Vi kommer ju en gång i tiden och fnittra lite åt det där på samma sätt som vi tycker att det var ju konstigt att man överhuvudtaget tyckte att kvinnor inte skulle vara med i politiken. Att kvinnor inte skulle ha rösträtt. Det tycker ju vi idag. Va? Och det är ju, vi har ju släktingar som var med på den tiden. Så kommer man ju se på vår tid också. Men det behövs ju alltid några som går före. Det behövs alltid några som vågar ta sig själv på så mycket allvar så att vi förstår att vi kan föreställa oss det där som ännu inte är. Det måste finnas några som vågar ta ett medborgaransvar fullt ut och tro på visionerna och värderingarna. Och använda demokratin som den kraft det är för att faktiskt förändra samhället. Det är ju det vi gör när vi går samman och gör oss precis så stora som vi är som människor, nämligen när vi kan föreställa oss att det kan vara på ett annat sätt. Det gjorde ju de kvinnor som startade rösträttsrörelsen. De föreställde sig på fullaste allvar att det kunde se ut på ett annat sätt. Och så jobbar de för det och så blev det så. Och det är precis det här handlar om. Och nu börjar vi bli väldigt många som tänker oss att nej, det kan faktiskt vara på ett annat sätt. Och nu ska vi faktiskt jobba för det och då kommer det faktiskt att bli så. Med det då så säger jag tack så mycket. Och så hoppas jag att vi ses igen i valrörelsen på gator och torg. Tack ska ni ha.
Tack för ditt lyssnande. Och stående inbjudan till alla våra arrangemang. Tackar. Vilken bukett, hörni. Va? Man blir nästan lite högtidlig här.